Det är inte förberett. Man vet inte innan vad som kommer ske. Dansaren, musiken, platsen, allting skapar ett magiskt ögonblick som bara sker här nu. Jag började med dansen också i Tensta, men det var på slutet 70-talet, början på 80-talet. Jag utbildade mig i Amerika och Paris och reste runt med dansen i olika sammanhang. Och det är det också som är spännande, att dansen är ett globalt språk. Du når alla och alla kan förstå det. När vi startade Street Star 2005 så kände vi, jag och Martin Ferretti, att det saknades ett professionellt forum för streetdansen i Sverige. Hiphopdansen bygger ju på improvisation, och mycket av det handlar ju om att hitta ditt eget språk, att man inte bajtar, som det kallas, att man kopierar någon annan. Det är ett forum där jag är på plats, där jag får synas och där jag är delaktig i, med alla de här andra ungdomarna, och där egentligen ålder är ganska ointressant. Killar och tjejer möts på lika villkor. Det finns många gränser som vi bryter. Det görs många satsningar i olika projekt, men ofta är det tillfälliga satsningar som görs där man inte har ett långsiktigt tänk. Vi måste ju först lyssna vad vi ungdomarna gör, vad har de för behov. Sen gäller det att hitta och skapa den här gruppen där de känner sig trygga och där det är organiskt får växa. Att inse att ifall man verkligen vill så kan man, och att man inte ska ge upp för det man verkligen vill. De har verkligen kommit på varenda battle, stöttat oss, hejat på oss. Och därför så vill vi att Marianne, ifall ni vill ta mot ära. Ungdomar och tjejer behövs bli tagna på allvar. I'm feeling a feeling I never felt before. Next year, let's all come back for more, 'cause we are dancing soldiers in a peaceful war. Yes, I did get proper, let's go.